Hej, vad kul att du har hittat in till den här första filmen i kursen Industriell ekonomi. Jag kommer prata lite grann om industriell ekonomi och egentligen om fyra saker som jag skulle vilja att du tänker på. Det första är: varför finns det filmer överhuvudtaget av den här varianten? Nästa del är lite grann den här kursen i ekonomi. Vad handlar en sån kurs om? Vad har jag som examinator och lärare för tanke med upplägget i kursen? Och till sist kommer jag skicka med dig en liten utmaning som jag vill att du jobbar med tills vi träffas på första föreläsningen. Och anledningen till att jag filmar det är att jag försöker pröva några nya grepp. Ni är ganska många i de här kurserna, och för att åstadkomma mer djupinlärning så har ni filmernas möjlighet att kunna gå tillbaka, repetera, reflektera. Hänger ni inte med eller kanske råkade vara sjuk någon gång, så finns filmerna där dygnet runt för att hjälpa er. Och genom att se vad ni tittar på så kommer jag också få lite större förståelse för vilka föreläsningar eller vilka avsnitt kanske ni som studenter har svårast för eller tycker mer eller mindre intressanta. Och på så vis kan jag anpassa min undervisning utifrån era faktiska behov. Så filmerna är till för att skapa mer djupinlärning för er. Den här kursen, den handlar ju om industriell ekonomi, och ekonomi per definition handlar om att hushålla med begränsade resurser. Så att det är väldigt mycket fokus på att kunna prioritera och fatta beslut som leder till att vi når de mål som vi vill åstadkomma. Och kursen är uppdelad i fyra moduler, kan vi säga, fyra delar. Den första handlar om företagandet, att starta och driva företag. Vad innebär att tänka affärsmässigt? Den andra delen handlar om kalkylering. Att när vi väl ska fatta beslut så behöver vi faktiskt räkna på: är det här positivt eller negativt för sista raden? Den tredje delen är att inom ett företag så skapas det en massa rapporter utifrån att företaget ingår i olika affärshändelser. Kvitto blir en rapport till sist. Vi ska förstå resultat och balansräkning. Och sista delen handlar om en helhetssyn på företagen. Hur går det för företaget? Hur mår det? Och där kommer just du få i uppgift att titta på en potentiell arbetsgivare och avgöra huruvida den här är en bra arbetsgivare eller inte. Hela tanken i kursen bygger egentligen på att jag på föreläsningarna när vi träffas kommer ge er fakta och förståelse. Det vill säga ungefär som att baka bullar, så kommer jag berätta vad ingredienserna för att baka bullar och vilken roll har de. Men sedan är det upp till dig som student då att faktiskt praktisera det här och åstadkomma din lärprocess utifrån laborationer, lektioner, case och vad du mer gör. Så att ni kommer få receptet, men det är ni som måste göra resan. Så att det är väldigt mycket att ni får metspöt, ej fisken. Och det bygger då på att ni själva tänker till: vad vill ni få ut med kursen? Så att vara en orienterare, vad är det egentligen som kännetecknar framgång för någon som är duktig i orientering? Du har ju säkert gjort det här i skolan någon gång. Men nummer ett, du måste ju ha koll på ditt nuläge. Det vill säga, vart någonstans på kartan är jag någonstans? Är jag trött eller pigg? Springa snabbt eller långsamt? Vad är mina styrkor och svagheter? Ni bör ha koll på vart ska ni? Det vill säga, vad är nästa kontroll? Och hur tar jag mig dit? På samma sätt bör du i din roll nu, och det är utmaningen för dig att fundera på till första föreläsningen: vad kan jag om ekonomi? Vad är mina styrkor och svagheter? Vad vill jag få ut av kursen?
Är du nöjd med att få en 3 eller en 5 eller struntar du helt och hållet i betyget och är bara intresserad av att lära dig så mycket som möjligt? Och hur lär du dig på bästa sätt? Och det är förmodligen väldigt individuellt. Läser du böcker och lär dig då? Eller lyssnar du på filmerna och lär sig då? Det vill jag att du funderar på tillsammans med de 4 små casen som snart presenteras. För att vi ska få ut mesta möjliga av kursen så titta på de här trailersen i förväg. Fundera på de här frågorna så kommer vi kunna börja på en lite mer avancerad nivå. Jobba mer med problemlösning och med större integration mellan dig som student och mig som lärare i kursen. Jag hoppas vi ses!